Carlsberg, official beer of UEFA Euro 2012. Pappa? Mm. Vad gör du? Jag läser en tidning. Jag har inte glömt att jag fyller år snart. Nej. Absolut inte. Mitt lån är ett lån på dina egna villkor. Just nu bjuder vi dessutom på 3 månaders betalningsskydd. Gå in på gemoneybank.se så får du veta mer. Ända sedan vi designade vår första randiga tröja har vi arbetat efter samma tanke. Barn behöver kläder som låter barn vara barn. För oss betyder det sköna kläder som tål vilda lekar och passar både till vardags och kalas. Polarn och Pyret, vi låter barn vara barn. På allmän begäran, ett soundtrack att dö för. From this moment on we're doing it my way. You're a dick. You don't like my decisions, that's fine. It's my life. It's my life. You're just making it worse. We have to be more careful than this, more clever. Just having some fun. Staying alive is more fun. Ett soundtrack att dö för. Vampire Diaries, fredag 20.00 på sexan. Bli 100 med 118-100. Mumien återkomsten onsdag 21.00 på sexan. Att vara en spion är riktigt coolt. What does that make me? The inside man? Oh, you're the magnet. The magnet, I love that. Men extremt farligt. There be darkness. Och du kan inte ens ringa mamma om du hamnar i trubbel. Chuck, måndag 20.00 på sexan. Hejsan, sexan här med Simpsons, Family Guy och en hejdundrans massa bra filmer. I ett nordiskt klimat behöver din hud mer än bara fukt.